Oj, oj, oj. Hörrni, hur det var. Jag tänkte på sommaren. En längtan till sommaren nu när det är vinter igen. Det är konstigt, fast vi hade trevligt väder juni, juli. Visst var det det? Och så slog det om lite i augusti. Det blev något bättre. Men då var det ju det här OS från Atlanta. Jag satt hela nätet och tittade på det. Vad duktiga de var, svenskarna. Oj, vad bra de var. Oj. Och vad medaljer de tog med sig hem. Oj. De intervjuade dem sen när de kom hem och frågade. Det var som att höra Ring så spelar vi. Det var roligt att få komma fram. Och jag vet inte, jag satt... Lite, Jag satt och stirrade på dem, förstår ni, på nätet. Så jag tror jag vände på dygnet. Sen kunde inte jag sova. Ni vet hur det är. Och jag var husdoktorn. Jag har en sån där husdoktor i Vrissa på Tardo. Nu får du ge mig sömntabletter, sömnpiller. Ja, varsågod och sitt här, Bergman. Det är lite noga. Ja, men jag måste få sömntabletter. Jag sover. Ja, men jag får ta dem. Det är inget att ta dem. Så det är bara du ger mig så jag får sova. Ja, sa han, men det kanske är nattmaran som rider, herr Berglund. Nej, det tror jag inte, så jag. Och sover i ett annat rum. Så det tror jag inte att det är. Och på tal om Hilda så har hon fyra doktorer, har ni hört på det? Min käring har fyra doktorer. Förstår ni? Som hon konsulterar jämt, det är inte klokt. Då har hon husdoktorn, nu har vi samma. Och han sköter det vardagliga, det här löpande, Novalucol och nästroppar och sånt där skit i det. Sen har hon, det här är intressant, en doktor som är homopat. Och ni förstår, han läser käringar i ögonen om hon har ont i fötterna. Det är fantastiskt. Ja. Och sen har du en tredje doktor, han är zonterapeut. Och han läser käringar på fötterna om hon har ont i ögonen. Då jämnar du ut sen. Och så har du en fjärde doktor och han läser på läppar och han är gynekolog. Hela bredden. Hela bredden. Fantastiskt. Ska vi sluta nu, tycker du? Ja. Ja, om du säger det så då. Oj, oj, oj. Talar vi om Holger förut? Det gjorde vi väl. Det är jädra gnällspiken Holger. När det var dåligt väder i juni, juli, ni skulle ha hört. Vad träligt väder, vad regnade, fy fan vad träligt. Det blir så blött, det är så fuktigt, och fy fan vad träligt. Och jag var nere i källaren och det är så fuktigt, och fy fan vad träligt. Jag har fått en mört i råttfälla, och fy fan vad träligt. Och hans käring Alice, förstår ni, hon är så omsökt kring sig. Hon ordnade som den sista minutenresan, ni vet, i juni, juli när det var 30. Ja. Då åkte de till Turkiet, 45 grader varmt. Det höll på att bränna upp sig, för han kom hem, han var brun. Förstår, han hade bränt sig, han skulle ut med en mahognymöbel när han kom hem, hela kvart, det är säkert. Och då skröt han, titta vad brun jag. Och så berättade han, det här skulle jag inte tala om, jag ska dra det ifrån. Han berättade för mig, han hade stått hemma en dag. Och framför spegeln då, så det hade han klätt av sig och tyckte, åh vad brun jag var, snygg, han beundrade sig själv. Och då tyckte han var inte riktigt jämnt brun över hela kroppen, för det var ju ett litet område som han inte hade expanderat för solen så mycket i Turkiet. Men han ville bli lika brun över hela kroppen, och då slog det om i augusti, som vi talade om, det blev ju fint väder då. Då har han en liten badvik, Holger, där han, och det kommer aldrig några människor där, utan han är ensam, det vet han. Så han tänkte, jag kan gå ner och lägga mig i solen och pressa lite grann och steka mig. Ja. Så han låg där nere, vet ni, och låg och funderade och tänkte, nej, tänkte han, det här går fasingen i mig inte. Det här kommer inte att fungera, för den där lilla stackaren, han kommer aldrig att komma i kapp. Det här andra. Och han vill liksom vara jämnbrun, så han tänkte, jag får gräva ner mig, jag får begrava mig i sand. Jag får göra vad gräva ner mig. Ja, vad gör. Vet du hur det går på slutet, eller? Ja, du. Han gjorde det, han la sig. Hela han låg i sand. Ja. Och det enda som stack upp var en blek liten snopp. Ja. Och tror ni inte det kommer två käringar på promenad i alla fall? Det kommer aldrig någon, men just den dagen kommer det två. Och den ena säger, Signe! Ser du, ser du vad jag ser? Ser du det där? Ja, säger Signe, har du sikt, säger hon. När jag var liten, då visste jag inte vad det var. Då var jag rädd för dem där. Och sen växte jag upp, då lärde jag mig tycka om dem. Sen kunde jag inte få nog av dem. Och sen vet jag inte, de blev svåra att få tag på, ju äldre jag blev. Och sen glömde jag bort dem. Och nu när jag är så gammal så jag inte vet vad jag ska ha dem till. Då växer de vilt.